Okej, nu ska vi se. Nu ska jag se. Skriva ut. Det är spryglar ska jag skriva ut. Och här ser man då X, Y, Z. Då ska jag nollställa nu. Och ni ser att jag satt den precis intill flaket där, balsaflaket. Nere i vänstra hörnet. Och den ligger mot nu balsam. Så då är det alltså 0. Så när jag satt på inverten. Oj, den är på. Den ska upp till 18, va? Oj. Den är känslig. Där någonstans, va? 18 000 varv. Ska vi se. Då ska man nog klicka på. Den. Ska vi se om vi kan ställa den här. Vi får hålla ner den så här. Vinge.